Ja, då börjar vi om. Erika Eliasson heter jag. Jag är investerare ansvarig på ett bolag som heter Lendify. Och det är otroligt kul att vara här. Fantastiskt roligt att se så många intresserade, placeringsintresserade kvinnor i ett och samma rum. Och jag har en bakgrund inom mer traditionella bolag. Jag var till exempel försäljningschef på Erik Penser Bank, men valde att här för drygt ett år sedan gå till Lendify som en marknadsplats för lån. Och vad vi gör är att vi tar en del av bankens affärsmodell och effektiviserar den. Och vad vi har gjort är att vi är en digital marknadsplats för lån. Vi är en del av delningsekonomin, det vill säga att vi kopplar samman någon som har någonting, i det här fallet investerare som har ett överskott av kapital, med någon som vill ha någonting, det vill säga en låntagare som vill låna kapital. Så att vi är en del av delningsekonomin, och där finns det ju, om vi tittar på i andra branscher, så har vi ju Airbnb för hotellbranschen, vi har Uber i taxibranschen, och det är lite liknande det vi är fast då i finansbranschen. Vi vill vara en marknadsplats för lån, det vill säga alla olika typer av lån. Lite så som Stockholmsbörsen är för aktier. Men vad vi börjar med, det är konsumentkrediter, det vill säga blankolån till kreditvärdiga privatpersoner. Och det här är ju då också en trend som är stor, väldigt stor internationellt. Och ser vi då i USA och Storbritannien, så är marknaden för blankolån till kreditvärdiga privatpersoner ligger på 300 miljarder euro. Det vill säga, det är en enorm stor marknad, och även om det här har funnits ett antal år och finns väldigt stora bolag, så har det bara skrapa lite grann på ytan. Och så, hur ser det ut i Sverige? I Sverige så ser den totala lånestocken med för blankolån till kreditvärdiga privatpersoner ligger ungefär på 200 miljarder svenska kronor. Och det här, den är en marknad som redan finns, och den här marknaden är också väldigt transparent, för att ungefär 25% av den här lånestocken omsätts varje år via de förmedlare som finns, så som Lendo till exempel. Så att här är väldigt en funktion av pris, att låntagare flyttar sitt kapital om man får en bättre ränta någon annanstans. Och förutsättningarna i Sverige för den här typen av krediter är också väldigt goda, i och med att vi har en väl fungerande infrastruktur, vi har UC, vi har även väldigt en god kultur av att betala tillbaka våra lån. Och sen också den här delen är väldigt, väldigt lönsam för bankerna, och först och främst storbankerna idag. Och vad vi gör är att vi vill effektivisera den så att den blir bättre både för låntagarna och för investerarna. Och vilka är vi? Vilka är Lendify? Jo, vi är Sveriges ledande marknadsplats för lån. Vi sammankopplar investerare och låntagare. Vi är 30 anställda. Och vi har tillgång till institutionellt kapital. Och det här är otroligt viktigt, att vi vänder oss endast till låntagare som är kreditvärdiga. Vi vänder oss väldigt mycket emot den typen av snabba, korta lån med väldigt hög ränta. Utan det här är lån till kreditvärdiga privatpersoner. Vi är idag drygt 2100 aktiva investerare på plattformen, och vi har 1200 låntagare, och vi har tillstånd som betalningsinstitut från Finansinspektionen. Ser på vi som sitter i ledningen för Lendify, vi har en bakgrund inom bank och finans och även som tech-entreprenörer. Vår grundare John Christian Eriksson, han grundade sitt första bolag när han var 19 och sålde när han var 24, så han har en tech-bakgrund. Sen så Nicolas Sundén Kullberg kom från Morgan Stanley. Vi har Vincent som kreditchef, han kommer från Citibank. Så vi har en bra kompetens i teamet kring lån och finansiella investeringar. Och hur fungerar vår affärsmodell? Som sagt, vi är en digital plattform. Vi kopplar samman investerare och låntagarna. Investerar kapital som låntagaren lånar. Och avtalet är mellan låntagaren och långivaren. Så att det legala avtalet står emellan två,
två privatpersoner. Vi är endast då en plattform i mitten. Som långivare eller investerare så lånar du ut till en korg av låntagare. Så du tar ju inte en risk en till ett, utan du investerar i en korg av kreditvärdiga låntagare då. Så du får en kreditportfölj. En låntagare betalar amortering och ränta varje månad som då tillfaller investeraren då som en avkastning. Vad vi gör, det är att vi sköter kreditbedömningsprocessen. Den är extremt central i hela vår affärsmodell. Och där när vi, i samband med att vi fick tillstånd från Finansinspektionen här i juli 2016, så var också Finansinspektionen väldigt tydlig med att vi har konsumentskydd på två sidor. Det vill säga både på investerarsidan och på låntagarsidan. Så vi måste vara extremt strikta i vår kreditbedömning. Vilket innebär att ungefär endast 5-10% av de låntagare som söker lån via vår plattform går igenom vår kreditbedömningsprocess. Och det här är ju ett skydd för långivare, det vill säga våra investerare som då investerar kapital på plattformen, att det här är bra låntagare man lånar ut kapital till. Sen också säga det som det fick också viss medial uppmärksamhet, det var att vi här under november tecknade ett avtal tillsammans med Lindorf där de åtar sig att bygga upp kunskaper om våra avtal och processer, så att om vi mot all förmodan inte skulle kunna driva vår verksamhet vidare, så finns ju avtalen fortfarande kvar mellan låntagarna och långivarna. Och då kan Lindorf då ta över och hantera hela administrationen kring lånen. Det ska också tillägga att det kapital som investerarna investerar på plattformen, det sätts av på ett klientmedelskonto som är helt separerade från Lendify's egna tillgångar innan det då börjar investeras i lån. Och då har man då avtalen direkt kopplade med låntagarna. Och skillnaden då mot en traditionell bank, det är ju då den stora skillnaden att en bank har ju då finansierat via sin egna balansräkning. Och i vårt fall så är då finansieringskällan är ju långivarna, det vill säga investerarna. Det är ju då de som står, eller ni, eller våra investerare som står för kapitalet som då låntagaren lånar. Vi lånar inte ut ur egen balansräkning. Vi har helt automatiska processer. Vi är födda på nätet. Vi har inga gamla IT-system, vi har inget kontorsnät, utan vi är en helt digital plattform med en extremt stor skalbarhet och helt automatiska processer. Som sagt, vi hanterar kreditbedömning, vi hanterar kundtjänst och vi hanterar betalningstransaktionerna. Och det här är då, som sagt, vår produkt och vår tjänst ska vara till fördel både för låntagarna och långivarna, det vill säga investerarna. Och det är en otrolig skalbarhet i vår produkt. Det är det som det här vår tjänst bygger på. Och vi startade 2014. Och vad vi kan se här är att vi har haft en fantastisk resa som bara börjat. Men vi startade plattformen, vi byggt plattformen själva. 2014 startade vi. Vi under senaste året så har vi vuxit väldigt kraftigt vad gäller antal investerare. Så nu är drygt 2000 aktiva investerare på plattformen. Vi genomförde en finansieringsrunda, det som kallas A-runda, under förra året, som var en av de större finansieringsrundorna inom fintech, och där bland annat Lundin-familjen gick in som ägare, eller det var Back in Black, deras Lukas Wien Lundins riskkapitalbolag, samt även Jonas Nordlander och Filip Engelbert gick in som ägare då. De har grundat Avito, det vill säga ryska blocket och varianten. Så vi har några av landets absolut främsta entreprenörer som ägare och investerare, som även har i stor utsträckning investerat i lån via plattformen. Och tittar vi då, ska vi se, hur ser då den genomsnittliga låntagaren ut? Ja, det är en väldigt genomsnittlig svensk familj, ska jag säga. Och det är en person som är 40 år gammal, har en inkomst på 400 000 i fast årsinkomst, är gift, sambo,
Storleken på lånen är i genomsnitt 100 000. Räntan ligger på 8%. Och många av våra låntagare bor utanför storstäderna. Och det tycker jag är ganska logiskt. För den frågan vi får, vem vill låna för 8% om man kan låna för 0,5 eller vad man kan nu låna till? Och det är för att många av dem som lånar via vår plattform söker sig till blankolånemarknaden, även hos storbankerna, för att man har inte haft en utveckling på bostadspriserna som gör att man hela tiden kan låna på sin bostad, utan man söker sig till blankolånemarknaden istället. Sen kan man också få den kommentaren att 8%, det är ju väldigt högt. Ja, det kanske man kan tycka, men det är där prissättningen på blankolån ligger. Tittar vi på nischbankerna, kollar de större nischbankernas årsredovisningar, så ligger räntorna högre än vad vi gör, ungefär i linje och många gånger högre än vad vi gör. Och där säger vi att varför ska den vara där? Det kanske inte ska vara 8%. Och där är vi, så har vi möjlighet som marknadsplats att se vad ska den räntan egentligen ligga på. Men där ligger den idag. Och löptiden är i genomsnitt 8 år. Och det är annuitetslån, vilket gör att lånen återbetalas med amortering och ränta varje månad. Så den genomsnittliga durationen blir ungefär då hälften, och så är runt 4 år. Om vi tittar här nu, för även om vi är ett nytt bolag och det vi gör är ett ganska nytt fenomen, så är det, och som har drivits fram av teknik och digitalisering, så är ju tillgångslaget lån till kreditvärdiga privatpersoner väldigt gammalt. Och det här är ju bankerna jobbat på med väldigt lång tid. Och tittar vi då hur det har sett ut i ett genomsnitt för de svenska nischbankerna under de senaste 10 åren, så ser vi att kreditförlusten har legat runt 1% i väldigt stor utsträckning. Ser vi på 2008-2009, där vi ändå hade en av de absolut värsta finansiella kriser som vi har haft, så gick då kreditförlusterna upp till det dubbla, ungefär då till 2%. Det visar också på att det finns en väldigt styrka i återbetalningsförmågan hos den här kundgruppen. Den här orangea linjen som är då, det är SOPA. Och SOPA är den plattform som har funnits längst och det finns i Storbritannien. De är de enda som har liksom lite längre historik. Så vi kan se då att under 2008, och då ska vi komma ihåg att Storbritannien drabbas ju betydligt hårdare utav finanskrisen 2008 än vad Sverige gjorde. Men även de, kreditförlusten gick upp till 4%, men gick ju då ändå ner väldigt fort. Så att det insatta kapitalet på plattformen, det blev inte överhuvudtaget påverkat i och med att räntan är så pass hög i grunden då. Jag kommer in på det lite mer, men det här visar liksom kreditförlusterna på det här typen av tillgångsslag. Så historiken finns. Vi har tillgång till UC, vi har tillgång till den kreditdatan som finns. Kompetensen finns att rekrytera i marknaden, det har vi gjort. Så att det enda som är nytt är den digitala plattformen och att vanliga investerare får möjlighet att investera i det här som tidigare endast varit förbehållet till bankerna. Och den genomsnittliga investeraren, ja, nu är det en man på den här bilden, och det är faktiskt så att vår genomsnittliga investerare är i stor utsträckning en man. Vi har väldigt många early adapters som har investerat på plattformen. När jag började med att ringa till våra investerare för att få en uppfattning om liksom vilken typ är som har sökt sig till vår plattform i ett så tidigt skede. Det var väldigt tydligt att en större investerare hade jobbat med private equity-bolag i USA och hade sett det fenomenet i USA och hittat oss och börjat investera. Han är fortfarande en av våra större investerare. Så det här var väldigt tydligt att det här är kunniga och väldigt duktiga privatpersoner som har valt att investera på plattformen. Och många jobbar inom ekonomi och teknik. Men vad jag ska säga med det också, det är att jag fick den kommentaren här uppe, ja men du kanske är en hög risk. Och det är det inte. Det är en hög risk för att det är okänt, kan man uppleva det som. Men själva tillgångslaget i sig, det har ju funnits i väldigt lång tid och har ju väldigt lite volatilitet jämfört med många andra tillgångslag i marknaden. Det är nog mer att det är många män som har sökt sig till oss. Så nu hoppas jag att vi ska få mer kvinnliga investerare här på vår plattform efter ikväll.
Och som sagt, vi hade en ökning på runt 500% vad gäller vad jag investerade under föregående år. Och 70% är också en otroligt viktig siffra. Det här är ju en siffra som de som har investerat i länder för AB tittar på. Det är att fungerar plattformen, är era investerare nöjda? Och kan säga att 70% av de som investerar en gång väljer att även investera fler, det vill säga 2, 3 och 4 gånger. Tittar vi då på historiken på vad våra då investerare haft i genomsnittlig årsavkastning. Det här är då hela stocken. Sen kan man säga avkastningen beror på löptid och vilken kreditrisk som man väljer att ta. Men tittar vi på helheten så ser vi då att sen 2014 till och januari 2017 har vi haft ungefär en genomsnittlig årsavkastning på runt 6-7%. Och den är väldigt konstant, det rör sig inte speciellt mycket. Så jag ser att det här är ett otroligt bra alternativ till annan typ av sparande, aktier och andra typer av ränteplaceringar. Och vad jag också tycker är otroligt roligt att representera Lendify, det är att det här är ett tillgångslag och en produkt som faktiskt är tillgänglig för så många. För ser vi på, jag har jobbat inom private banking tidigare och därför det finns ju ett typ av tillgångsslag där som du kan komma åt om du har väldigt mycket kapital och väldigt mycket pengar. Det här, du kan investera på en plattform med 5000 kronor och få en diversifiering på minst 20 olika lån. Så att det finns en tillgänglighet och det är ju tack vare att det är en skalbar produkt med en digital plattform. Kostnaden av att ta in en extra investerare i extra låntagare är väldigt liten. Och som sagt, etablerat tillgångslag, historik, månatligt kassaflöde, det är högst intressant. Och du kan ju välja att plocka ut det kassaflödet direkt varje månad eller att välja att återinvestera i nya lån. Och det här hjälper vi till med automatiskt. Okorrelerat med börsen. Och det är också en fråga som vi ofta får, det är vad händer om räntan går upp eller ner? Man nu kanske inte ska ner mer, men om den går upp så är räntan på underliggande lån är rörlig. Så att om räntan går upp så justerar vi även våra lånen för låntagarna, vilket då direkt går över till då investerarna. Så den typen av ränterisk tar man ju inte i den här typen av placering då. Och vad jag ska säga där är att när jag pratar om de här korgarna av lån, korgarna till minst 20 stycken kreditvärdiga låntagare, det är något vi kallar för autoinvest och då fördelar vi det här automatiskt åt investerarna. Så att man sätter in då sitt kapital och så väljer man längsta löptid på lån och sen sprids det här ut på olika låntagare med olika då kreditklasser. Och där kan man välja mellan 1 till 10 år. Tittar vi på ett år ligger räntan eller målavkastningen på 3,5% och på 10 år ligger målavkastningen då på 8%. Nu ska jag tillägga det att på ett år så är det lite svårare att få sitt kapital i arbete på snabbt sätt för att utbudet av lån med kortare löptider på den här typen av målgrupp, så är kreditvärdiga låntagare, är lite lägre. Många väljer att låna på något längre löptider. Och som sagt, det här är väl inte undgått någon. Det är ju det här alla pratar om, det står väldigt mycket i tidningar och så vidare, att finansbranschen, nästa bransch för att bli transformerad. Det tar lite längre tid i och med att den är reglerad. Vi har flera branscher som redan har fått känna på att det traditionella sätt och tidigare vinster kanske inte är för evigt utan att det händer någonting. Finansbranschen, det håller på att hända någonting och vi ser det med fler och fler aktörer som vi som tar en del av bankens verksamhet och gör den riktigt bra och väldigt, väldigt effektiv. Så den är ju gigantisk, den här branschen, jämförsvis med övriga branscher som redan har blivit transformerade. Så här är ju, tar lite längre tid i och med att den är reglerad, men att det händer, det ser vi att det gör. Och det här är ju bara fördel för konsumenten, skulle jag säga.
Och följ oss på sociala medier. Vi finns där uppe i vår monter. Och det är bara att slå oss en signal och kolla, följ oss på sociala medier. Tack jättemycket. Är det någon som har en fråga? Ja. Ja. Ja, det ser vi att våra beräkningar, det var det den här grafen som visar på kreditförluster, så ligger det på förväntade kreditförluster ligger på 1%. Så på kollektivet så det är där vi ligger, kanske något under. Och det är det vi ser att våra försenade betalningar ligger i linje med, så ungefär 1%. Och det är en jätteviktig siffra. Det är en otroligt viktig. Och när jag pratar om avkastning, genomsnittlig årsavkastning på runt 6%, då är det efter avgifter och efter kreditförluster. Tack så jättemycket. Tack. Kul att vara här. Då välkomnar vi upp Michaela Hildén från Fontobel som ska prata om börshandlade produkter.